allesammans och välkomna till en ny video på min YouTube-kanal. Idag ska vi öppna ingenting mindre än Kicks adventskalendrar. I år så har de två stycken och det här är The Experts Calendar. Och de har ändrat sitt koncept lite grann i år till skillnad mot tidigare år. Och den här kommer att kosta 999 kronor och är den billigare utav de två. Det är en mix utav hudvård och smink. Kanske någonting annat också, I am not sure. Jag lämnar en reklamlänk till den här kalendern nedanför videon, givetvis. Så om ni väljer att handla en kalender får ni jättegärna gå via mina reklamlänkar. Sen vill jag också säga det, att en av er kommer att få chansen att vinna den här och den andra kalendern ifrån Kicks i den videon. Alla regler för att tävla står nere i beskrivningen precis som vanligt. Och jag är så taggad på den här. Varför säger ni då? Jo, för att de brukar vara så bra. De två senaste åren har Kicks gjort några av marknadens absolut bästa adventskalendrar. De kom tillbaka för 2 år sedan och bara knocked all of our socks off. Och bara wow, det här är det bästa ever. Och sedan så gjorde de 2 enormt bra kalendrar förra året. Men de var extremt lika året innan. Så det blev inte riktigt lika mycket liksom populärt bland er. Jag gillade den fortfarande lika mycket förra året, men många, det var så många som köpte den då, blir det då, nu är det 23, 22, 21 då, var det så många som köpte den. Så det blev inte samma gensvar förra året, men i år hoppas jag att de har liksom gjort om, gjort rätt. Och den här är så fin, den är ljuslila, 999 kronor är såklart, 1000 kronor är såklart jättemycket pengar, men väldigt väldigt rimligt för en adventskalender. So I am very excited about it. Om du inte vet vem jag är, tjing tjing, jag heter Marietta. Så här år så öppnar jag över 100 adventskalendrar och vi har kommit en ganska bra bit på vägen. Men det gör jag helt enkelt för att du ska kunna ta bra beslut med vilken kalender du vill ha. Och jag tror att Kicks och vi och jag har väldigt höga förväntningar på vad ni och jag ska tycka på den här. Så nu tycker jag att vi hoppar in. Lucka nummer 1 i den första adventskalendern ifrån Kicks är... vad är det? Oh! Vi börjar så fucking strong med en all nighter long lasting makeup setting spray ifrån Urban Decay. Och har ni hängt här any amount of times så vet ni att Urban Decay all nighter är min absoluta favorit setting spray. Det är enligt mig marknadens absolut bästa setting spray. Och det finns många som är nästan lika bra men ändå inte riktigt. Det här är inte en full storlek men det är deras travel size och det är en bra storlek. Den här kommer räcka er mycket längre än vad ni tror. Och jag är glad att få den här för att min är faktiskt precis slut. Jag satt och funderade faktiskt så sent som igår på om jag borde beställa en ny. Men det tar ju alltid emot när man har 30-40 andra setting sprays igång. Mycket bra start ifrån Kicks i luringen. Lucka nummer 2 är här. Oj, sen har vi lite Beauty Act. Och det här är en fullstorlek. Första fullstorleken i adventskalendern 2023 ifrån Kicks. Och det här är Beauty Acts som också är då Kicks egna sminkmärke. Men också de har en del hudvård. Det är deras Hydra Repair Melting Eye Cream. Och den är i fullstorlek som sagt. Och det här är en superhärlig ögonkräm som är ganska rik. Den är inte speciellt fet men den är ganska rik. Och den är verkligen så himla bra. Kanon, 10 av 10. En av de bättre hudvårdsprodukterna från Beauty Act faktiskt. Så kul med fullstorlek. Och för er som inte vet att Beauty Act är ju Kicks egna märke liksom. Så det finns på Kicks exklusivt att handla. Lucka nummer 3 är lite större än. Vi ska se här. Ni får väl åka ner. Hej då med. Den här verkar också vara lite större innehåll. Oh, they did not! Alltså, what? Nej! Okej, okay, I'm excited. Nu vet jag att jag älskar Sol de Janeiro. Alltså, det är goals. Och det här är deras 62 mist. Det här är alltså en parfymmist i fullstorlek. Det finns också i en jumbo-storlek. Men jag skulle klassa det här som liksom the original size. Det här är 62an. Och det är en väldigt så här pistachio, karamell, vaniljig, söt historia. Så mycket utav Sol de Janeiros dofter är. Och det här är, alltså noterna är vanilj, salt, karamell, sandalwood, heliotrop, jasmin, pistachio och almond. Och den här är... chefskiss, ni vet hur mycket jag brukar prata om Sol de Janeiro. Jag har alla deras mistar utom den turkosa som faktiskt är den enda doften från Sol de Janeiro som jag faktiskt inte gillar. Men den här i fullstorlek, I'm so happy about it. Gud, nu är vi ju 3 för 3 hit. Det börjar ju fucking strong alltså.
Det börjar faktiskt lite löjligt bra. Undrar om det liksom kommer lägga sig. Novelty. Okej, okay, lucka nummer 4. Åh gud, nu blir jag alldeles. Nu kommer jag snart att nysa, så känner jag på mig. Nej. En till. Fotstorlek. Jag är så glad nu. Okej, okay, jag kan redan säga nu kicks. Förbättringsarbetet är real. Det här är ifrån Smashbox. Och det här är Smashbox Lip och Cheek Tint. Jag har faktiskt den här färgen i just den här färgen. Det här är Wisteria. Som är, den är lite lik min läppfärg som jag har på mig idag. Alltså en lite mer kall men ändå inte så poppig rosa färg som är enormt fin. Och formulan på de här är så himla bra. Och det här är en full storlek ifrån ett märke som Smashbox. It's expensive. Och nu har vi liksom, vi har bara premium makeup i fett bra storlekar. Gud, vad ska vi, har vi ens att förvänta oss av den dyrare, tänker jag då. Jag börjar ju med den här. Och vad har vi då förväntat oss? Herregud. Okej. Okay. Lucka nummer 5. Jag gillar också att det bara går att låta dem rinna ner. I lucka nummer 5 så har vi, är det Björn Axén kanske? Är det? Det här är Björn Axéns Anti-Break Treatment Repair. Det här är alltså en behandling eller en treatment för torrt och skalat hår. Eller kemiskt behandlat hår och så vidare. Wow. Det går bra nu med fumligheten. Otroligt populärt. Jag vet att Björn Axén har haft ett sånt himla upp. Åh, vad gott, uppsving på senaste tycker jag. Jag tycker att alla börjar prata om Björn Axén. Det här var liksom all the shits för 10 år sedan. Alltså märket. Och nu känns det verkligen som att det är tillbaka. Det här är 125 ml. Och för er som inte vet hur Björn Axén, det är veganskt, det är gjort i Sverige. Jag tror inte att det här är en, alltså det är en leave-in-behandling. Jag tror inte att det är en fullstorlek, men det är en väldigt stor storlek. Det kan vara en fullstorlek. Jag är lite osäker på hur deras förpackningar brukar se ut. Jag har lite nyheter från Björn Axén att testa hemma, men jag har inte kommit dit än. Very excited. Kul med en hårgrej också. Kul att de liksom kör en allmän. Vi har liksom lite hudvård, vi har lite smink, vi har lite parfym, vi har lite hår. Vi får gärna fortsätta så, för min skull. Lucka nummer 6. Alltså kicks, snälla mina älsklingar på kicks, ni vet att jag älskar kicks så himla mycket. Och de som jobbar på kicks, jag vet att ni tittar på det här, I love you guys, ni vet att jag gör det. De är så himla sköna och roliga och jag blir så genuint glad när den här kalendern är så här bra. Nästa produkt är en 1 ml, så det här är en travel size men det är fortfarande en hel milliliter av deras eyebrow conditioner. Och det är alltså en återfuktande och alltså som hjälper brynen att bli fullare, tjockare och så vidare. Det är inte att jämföra med ett serum för det är inte riktigt vad det är. X-Lash har också ett alltså X-brow, alltså ett brow serum liksom. Men det här är alltså en kosmetisk produkt, säg att det är som balsam för dina ögonbryn. Och superkul med en återigen laxprodukt som någonting ifrån X-Lash. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Då ska vi ha 7an, jag blev osäker. Det här är också något större. Jag känner igen den här doften. Det är flera saker här i. Det är 2 saker. Oh, nu förstår jag varför jag känner igen doften, hörni. Det här är ifrån Budgie som också ägs utav Kicks, eller liksom de som äger Kicks liksom. Och det här är Budgie, deras The Glossy Hair Mask for Dull Hair. Och den här har jag testat, jag tycker jättemycket om den. Den är alltså en hårmask som ger jättemycket glans. Perfekt innan man ska, alltså den dagen där man ska typ locka håret och så. För det ger en glans utan att tynga ner håret, which I really like. Och den är relativt ny, den kom någon gång kanske i våras, kanske slutet av förra året, jag är lite osäker, tiden går så himla fort. Och den har också UV-protection i sig, alltså det skyddar mot, det är solskydd för håret helt enkelt. Och det är, nu kanske jag ljuger, nej visst är det det. Jo, UV-protection to protect your hair. Just det. Och sen har vi också fått en sheetmask från Budgie. Och det här är coconut mask och den här är supertrevlig. Passar inte tyvärr alla riktigt. För att en del människor bryter ut av kokos på huden. Jag gör inte. Jag tycker om den här. Very good. Älskar Budgie. Så det är jättekul att de är med i kalendern. Jag förväntade mig inget annat. Eftersom det är kicksmärke. 8. En icke-8. Det här är någonting med Isadora. Åh, vi har fått Isadoras, en av Isadoras absoluta bästsäljare, deras glossy eyeliner i svart.
Och den här, det här är en så kallad dip liner, alltså man dippar och det kommer ut en pensel. Men man gör så här väldigt, väldigt vattenfast. Så länge du inte skrubbar. Du kan röra men inte skrubba, så är den helt vattenfast. Sitter jättefint, jättebra. Jag lärde mig när jag var i Stockholm på DC Expo nyligen, alltså för några veckor sedan här. Det var i månadsskiftet augusti-september. Isadora är Sveriges största skönhetsmärke sett till försäljning, och det är fan helt sjukt, jag visste inte det. Jag visste att Isadora är stort liksom, det kan ju inte missas, det finns ju exakt överallt. Och de har extremt mycket bra produkter, men jag tycker det är så kul. Och den här eyelinern är antagligen en av deras bästsäljare. It's really good. I have used it many times. Nio, det är en stor kartong. Jag vet inte varför, men stora kartonger gets me going. Nio, skin treat. Skin treat, det här är, åh, oh, body peelingen, den här är jättebra. Har den sett ut så här hela tiden? Eller har den två olika body peels? Jag får med att den inte ser ut så här, den som jag har använt. Jag tänker inte att jag är just på det, men jag tror att det är den här. För det här är i alla fall en enzym och AHA peeling till kroppen. Perfekt om ni har som jag har, ni vet så här. Keratoris pilaris, heter det så? Ni vet, chicken skin, att man är prickig så här. Sjukt effektfull. Och jag brukar också använda den här på mina fötter. Funkar väldigt, väldigt bra. Väldigt trevlig body exfoliering. Och Skin Treat är extremt duktiga. De är duktiga på hudvård också, men de är extremt duktiga på kroppsvård, tycker jag. So that's really nice. Ägs också utav Kix. Nej, vad är vi på? Det där måste ha varit 8 eller? Nej, det där var 9, då är det 10 vi är på. Jag ser inga mer singel. Jag ser inga mer singlar på min kalender. Nej! Alltså wow, vad har Kix gjort i år? Vem har de mutat för att få göra den här kalendern? Oh my god. Vad har de rökt på kontoret? Det här är NYX Professional Makeup full storlek igen. Jag måste bara nu 1 2 3 4 5 6 7 eventuellt 8 fullstorlekar på lucka fucking 10. Oh my god, det här är i alla fall NYX Marshmallow Primer. Det är en väldigt silkig primer som inte är speciellt silikonig, utan huden blir väldigt len och får sminket att hålla bättre. It's very nice. I like it. Det passar också för de som vill jämna ut huden men har lite torrare hudtyp, där de typiska silikoniga primerna inte funkar så bra. Så är den här kanoners. Gud vad roligt. Okej, okay. Fullstorlek sen. This is gonna be a wild ride, kan jag säga. Lucka nummer 11. Var vi verkligen på 11? Nu är jag helt till mig. Du vet, nu bara, nu kommer jag snart blacka ut. Om den fortsätter så här. Nej, jag ska inte säga det än. Jag ska inte säga det än, men det här. Det båda är fucking bra, alltså. Ah, Atelier Rouge. Nagellacksmärket som Kix också äger. Atelier Rouge, de är tydligen extremt bra. Jag har testat några stycken, jag har tyckt om dem jättemycket. Älskar den här som man håller, alltså själva handtaget. Det här är i färgen Faux Fur. Och det är en brun, den ser nästan lite rödaktig ut, men det är en brun definitivt. Som är perfekt nu i höst och vinter. Som ni vet, jag går på salong och gör naglar, så jag målar inte naglarna så himla ofta. Det är i sådana fall tånaglarna. Men jag har ju använt väldigt mycket naglar förut liksom. Och they are really nice. Jag använder oljan och det från märket varje vecka. Oj, nu har jag tappat bort mig igen. Jag säger det, jag kommer bara blacka ut den här. Jag tror att det är 12. 14, 13. Jag tror att vi är på 12. Vi har ytterligare en fullstorlek och vi har en fullstorlek från märket The Ordinary. Och det här är deras 100% organic cold press borage seed oil. Och jag har testat extrema mängder saker från The Ordinary. Och jag tycker generellt om ämnet. Men det här är alltså en borage seed oil. Jag vet inte ens vad borage är på svenska eller? Men det här är alltså en helt ren olja. Borage olja. Borage. Borage. Och I'm very excited about it. Jag älskar oljor. Men det måste vara bra oljor. Alla oljor är inte equally till ansiktet. Inte till håret heller för den delen. 13 måste det vara dags för. Och i 13 så har vi. You did not. They did not. Okej, jag säger det nu. Det här är. Det här kommer vara i toppen i år. Jag säger redan det nu. Jag tänker inte ta tillbaka det. Den stora vinnaren, eller den stora skillnaden, eller den stora, gud jag kan inte ens prata. Den stora liksom grejen med det här är om den här eller den för 1395. Jag tror att den kostar det, den andra.
vilken som är bäst utav dem. Men det här är en fullstorlek ifrån Brynvaxet, ifrån Beauty Act och penseln. Och den här penseln är en av mina favoriter. Älskar den snedskurna delen om man då vill lägga skugga eller whatever. Och den här spolen är jättebra. Brunvaxet är också super super bra. Älskar att vi får båda. Så att vi direkt på den luckan bara kan fixa våra bryn. Wow! Okej, lucka nummer 14. Alltså shit, så långt in har vi inte kommit i den här. I den här. Åh, har vi fler. Så långt har vi inte kommit i den här. Vad heter det? Nej, jag kan inte ens, jag kan inte ens. Jag har tappat det nu. Jag har tappat det nu! Vi har inte kommit så långt den här säsongen. Bara I'm excited. Nästa har vi Flair som är mitt favoritborstmärke. Jag har tidigare, nästan ingenting i år, men tidigare år jobbat extremt mycket med, nej jag har inte jobbat någonting med Flair i år, men jag fortsätter använda mina Flair-penslar för alltid. Men jag har tidigare gjort väldigt mycket betalda reklamsamarbete med Flair. Och jag är så glad att jag tackade ja till det en gång i tiden. För att jag har fått vara med och sett det här märket utvecklas och förbättras och blivit bra. Och de är mina favoriter av en anledning. Det här är deras Angled Cheek Brush 201. Perfekt till rouge, bronzer, även till puder som man vill. Alla puderprodukter i ansiktet, och den är så bra. Och jag älskar Flair, och alltså jag använder andra märken, absolut, det gör jag. Det är mitt jobb också att testa nya saker, som jag absolut avgudar Flairs penslar. De har gjort ett, det är det bästa egna märket Kix har. Det slår alla andra med hästlängder. Och den här är så bra, jag använder den idag faktiskt när jag glar på min rouge. 16 är vi på nu. Nej du, det är vi inte. Vid 15. Släng inte saker, Margareta. Lugna ner dig. Skin treat, frågetecken. Ah, Magisen är bra på sitt jobb. Skin treat, Radiance Support Overnight Face Mask. Jag gillar Skin treat. De har en del produkter som är så bra. Speciellt den här är kanonbra. Det är en väldigt lystergivande, återfuktande fullstorlek vill jag säga också. Nattmask som du kan ha på dig över natten, liksom som en nattkräm eller tjockare lager. Förpackningarna är dödliga. Älskar allting. Den här är svinbra. Med det sagt så har Skin Treat några produkter som är så starka. Så var lite försiktiga tycker jag med de exfolierande produkterna. Med lysterprodukterna, återfuktande, vet den här mushroom essensen. Wow! Där har i och för sig Maria Ahlgren varit inneblandad med all fucking rätt. Hon är grym. Älskar Skin Treat. Gud, mitt bord är fullt här framför mig. 16, shit, snälla. Snälla, snälla, jag vill inget hellre än att Kix ska ro hem det här. Vi har ett fullstorlek läppstift. Och är det satinläppstiftet, alltså i formulan latin, för de har matta och satin, de matta är jättebra. Men satinläppstiftet i Instant Bear är, eller färgen är min favorit, men det är mitt, om ni tittar mina årsfavoriter, om jag bara får välja en, den är alltid med. Satinformulan är den, wow vad den är bra. Och det är precis vad, det står inte specifikt, fuck. Jag kan inte svara på 100% om det här är, oj vilken färg, jo satin. Jag gissade det. Det här är, det är stämpat på liksom, det här är satinläppstiftet i Spicy Saturday. Och jag undrar om den här är ny. Jag tror inte att jag har den här färgen. Ja, nu har jag den. Ni kommer få begrava mig med den här. Instant Berry är min absoluta favorit nude färg någonsin. Om du har min hudton och brukar gilla de typer av läpparna som jag brukar. För att läppstift ser ju väldigt olika ut på olika hudtoner liksom. Det gör ju allt smink, men läppstift specifikt. Om ni gillar det som jag brukar gilla så kommer ni älska Instant Berry. Och den här ser ju jävligt lovande ut. Okej, Kix. Fuck yes, jag är så jävla glad av det här. Clarins har vi nu. Inte heller något otippat. Jag vet att Kix älskar Clarins. So do I. Det här är deras Hydra Essential Cream. Det här är en väldigt silkig kräm som är väldigt lätt men också väldigt mycket fukt ifrån Clarins. Det här är 30 ml, en fruktansvärt bra storlek. Och Clarins är ju very luxurious, I believe. 18. Jag vet inte. Ah, det var ett Atelier Rouge. Det är deras hand och nail balm med floral och mask. Jag bara bröt av korken. Oj, oj, oj. Jag älskar handkrämen. Vi har fått väldigt lite handkräm hittills. Den här kalendersäsongen. Oj, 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 vad fin.
Oj, oj, oj. Så tjusig. En liten handkräm. Det tackar vi gärna ja till. Jag älskar handkrämer. Är du duktig på att använda handkräm? Cause I am. Nu ska vi se här då. Lucka nummer 19. Alltså gud, jag är så excited. I love, vi har fått fransar. Åh, de här är jättefina. Det här är en perfekt typ av frans att ha med i en kalender. Jag vet att många av er tycker, jag ska bara plugga på det här. Jag vet att många av er tycker att lösögonfransar är svårt. Och ska ni någonsin börja med en frans så är en trekvarts frans jättebra alternativ. Och det är alltså när de är lite kortare, så att de är inte så långa och därför inte så svåra att få på. Här får man också med ett lim. Och det här är en väldigt, väldigt naturlig och fin lash. Superfint. Veganska. För er som värdesätter det högt. 20. Jag tror att det här är mascara. Ja! Okej, varje år, de här hårdar jag också som ett litet jävla skogstroll. När det kommer till... Förlåt. Det här är den minsta mascara ni kan hitta. Wanden är så... Jag vill inte öppna den för att jag har den öppen ner nu. Det är en så jävla liten wand i den här. Och den är perfekt för underfransarna. När jag jobbade som makeupartist, alltså frilansade och sminkade många andra människor. Det här är fullstorleken för övrigt. Så är den här perfekt. Jag brukar tvätta... Alltså jag brukar... När den här är slut... För egen användning så tvättar jag liksom applikatorn och haft i mitt makeup artist kit. För att de är så jävla små och perfekt. Formulan är också helt dunderfantastisk. En av Macs bästa produkter, punkt. Och kul med en fullstorlek mascara tycker jag. Alltså, jag vet inte ens. Jag vet inte kicks, okej okay. 21, jag vet inte vad jag ska säga. Okej, okay, ni märker ju onekligen på mig att jag är dundertaggad. Jag håller ju fan på att kissa ner mig. Här och nu. Bitch. Vi har Ida Varg Intense Nutrition Multibalm. Det här är Ida Vargs typ multibalm. Den är fullstorlek. Den går att ha som läppbalsam på torrfläckar, på armbågar, på nagelbanden, you name it. Älskar den som läppbalsam. Den här är också som sagt fucking enorm, 50 mil. Den går också jättebra att ha runt ögonbrynen när ni färgar ögonbrynen, fransarna, på tatueringar. Ja, men den här är bara, den här är tvärbra. Very exciting. Lite Ida Vai. 22. Dum dum. Aha. Oj, den såg jag inte komma. Det här är från märket Elizabeth Arden. Det är en 50 ml, så jag skulle säga att det är en väldigt stor travel storlek. Deras White Tea Skin Solution är alltså serien, och det är då deras Gently Purifying Cleanser. Ja, den är plomberad så jag kan inte dofta. Jag har inte testat den här alls faktiskt. Jag vet att den här White Tea Skin Solution serien är otroligt populär. Så we'll see. Nu är det två luckor kvar. Kom igen nu Kix, för fan. Ge mig två löjligt bra luckor nu. Det här vill jag ska vara en kajalpenna eller en flärpensel. Och sen vill jag ha någon så jävla dunderbra i 24an. Då kommer jag ge den 10 av 10 poäng i magisen. Ingen aning om vad det här är. Det är något litet. Vi har fått en parfym, det är klart att det ska vara en parfym i den här. Okej, okay. I'll take it. Vi ska se här, nej, mascara, no. Det här är från märket Clean, det är en 5 millare så den är ganska liten. Men den heter Sparkling Sugar och det är en rollerball ifrån Clean. Och den här är ju absolut en keep. Ni vet ju att jag är en parfymhoarder. Den här kommer jag ha kvar så den kan jag måla på mig själv. Jag sparar alla parfymer från alla kalendrar som jag inte redan äger. Nu äger jag enorma mängder parfym. Okej, den här luktar så gott. Jag behöver inte ens ha kvar den här kartongen. Sparkling Sugar. En fresh gourmand. Och det skulle jag definitivt säga att den är. Okej, jag är glad över den här. Gillar du söta parfym? Men den är inte odräglig. Såhär sliskig. Den är bara god. Kom igen nu, Kix, så fan. Lucka nummer 24 nu. Jag vill ha någon riktigt lyxig den här. Den är ganska tung. Så det finns kanske så. Vad vill jag ha? Om jag, hade jag fått önska hittills så hade jag önskat att Sol de Janeiro var i den sista luckan. Men så den här måste vara bättre än Sol de Janeiro och reaktionen liksom. I den här så har vi en full palett ifrån Beauty Act. Och det är deras Iconic Blush Kit. Och den här är så, den är precis det. Den är Iconic. Den här är så fin. Och jag har massor av videor på Beauty Act på min kanal. Nu var det länge sedan jag la ut den nu faktiskt. Jag tror inte de har släppt så jättemycket nytt. Eller så har jag bara missat det för att jag inte. Jag vet inte. Jag tror att jag är med
på PR-listan. Jag har till exempel fått den här kalendern i PR. Och jag är lite osäker på om jag är med på PR-listan på Beauty App. Men tidigare har jag varit. Och då blir det liksom lite enklare att hålla koll på ett så svenskt märke. Men wow vad roligt med en blush-palett i sista. Och där har vi alltså Kix 999 kronor. Det är ingenting för en sån här kalender. Det är fan löjligt. Alltså vi har så mycket fullstorlekar här. Och det är en så rolig mix av både deras egna märken som de givetvis, ni vet, de kan ju lägga i större produkter av märken som de redan äger. De behöver inte ha samma marginaler och så vidare. Men det är så mycket andra fullstorlekar här och roliga produkter från märken som inte är deras egna. Och det gör mig så himla glad verkligen. Det här är en helt, i mina ögon, den här clean parfymen luktar för övrigt så jävla gott. Det här är enligt mig, jag ska kanske säga något annorlunda i nästa video. Det här kan vara en av de bästa kalendrarna definitivt hittills i år. Vi får se vad, jag säger inte att det är den bästa hittills. Det har inte jag tillräckligt mycket i huvudet för att säga. Men den är riktigt bra. Den här kommer säljas som smöret. Superkul, reklamlänkarna ligger där nedanför i beskrivningsboxen. Kom ihåg att använda dem om jag hjälper er att hitta er kalender i år. Och glöm för tusan inte bort att tävla om den här kalendern under videon. Det gäller samma sak på den andra Kix-kalendern. Vi har också tävlingar på många, många andra utav videorna. Så kika in där, tack för att ni tittade på dagens video. Jag är så glad nu. Och så syns vi förhoppningsvis i min nästa video. Spring och kolla på den andra från Kix.